Tjena och välkommen. Då var det öldags igen. Vi har en Collective Arts IPA number 12. Det är en Nelson Savoin och Mosaic. Den ligger på 6,9%. Ja. Ja. Vi öppnar den på en gång. Det är en snygg burk. Riktigt snygg burk. Stor burk också. Kostar 45 på bolaget. Man ser ju att den är rätt så grumlig. Rätt mycket haze. Men inte 100%. Det finns lite ljusinsläpp där på botten. Man kan se att den är rätt kolsyrad, så den är säkert en konstgjord kolsyra i den här. Ser du, direkt mycket bubblor. Men det behöver inte vara dåligt för det. Elvin, det sista. Sista haze. Sådär, riktigt trevlig. Som sagt, det är en Nya Zeeland hops som är Nelson Savoin. Jag är inte så förtjust av Nelson. Jag vet inte varför. Det kan vara för att den är ganska tunn. Kan smaka lite druvor och lite så här enkla toner. Jag gillar med fruktiga, tunga toner, typ mango, ananas. Men, vi provar. Det doftar. Ja, jag får in den här grape, krossade vinbär, krusbär, blåbär, röda bär, vinbär, blåbär, allt det där. Jag får in de där dofterna. Tallbar. Ja, nej men vi skålar. Skål. Lite tunn i smaken. I kroppen menar jag. Rätt mycket kolsyra. När man tar första klunken så blir det liksom exploderare upp i gommen. Det kommer liksom vita druvor. Mycket krusbär, alltså så här krusbärsmak. Och så kommer det lite boozy smak också, så att alkoholen är framträdande i den här. Men det är den oftast när det är Nelson Savoin, har jag märkt. För mig är det så i alla fall att Nelson Savoin tar fram spritigheten i ölen. Men det kan vara så att det är humlen i sig som har den här karaktären som påminner om sprit. Och så har den lite tallbar också. Mm. Så som sagt, jag är inte en fan av Nelson Savoin. Men däremot är jag det av mosaiken. Så att jag tror nog att det är mosaiken som räddar den här ölen. Det gör den. Men ja. Jag kan inte ge den här så högt betyg. Vi får se om den får en 3,5. Jag kan ta och prova och smaka igen. Och så lägger vi ett betyg på den. Alltså den är fortfarande god, den är trevlig, törstsläckande, men lite boozy smak. Och det är ingenting jag föredrar. Betygmässigt så får den 3,25 utav 5. Det är vad jag kan ge den på min kanal. Tack så mycket. Rekommenderas inte. Det finns annat där ute. Den här var ganska, ja, man kan alltid prova den, men det rekommenderas inte i alla fall. Tack för mig. Ha det bra. Hej.